Hello och välkommen tillbaka till mig och min kanal. Sorry för att jag inte kunnat uppdatera. Ja, ni fattar. Något den senaste tiden, men jag typ ja inte orkat, jag inte tänkt på det helt enkelt. Men idag så ska jag och Ebba, vad fan nu än står, ja, på picknick så måste vi hänga med. Ja, nu är vi framme, men jag väntar bara på Ebba. Hon kommer nog snart, tror jag. Hoppas jag. Ja, jag har parkerat min cykel. Aj. Så nu är vi inne på Ica. Jag ska köpa två läsk, en till mig och Ebba. Sen ska jag kolla om det finns några bra bullar, eller... Ja, ni fattar. Ja. Så jag går bort till läsken. Ni får se. Vad svårt det var. Jag tänkte att vi skulle ha såna små. Jag tänkte jag är sugen på. Finns det inte Fanta Exotic? Nej, Fanta Lemon. Ja, Fanta Exotic. Vad gott. Jag älskar det. Fanta Orange. The Original. Ja, men jag tar Fanta Exotic. För jag tycker det är jättegott. Men ska, jag tror inte vi kommer orka två sådana. Vem ska vi bara ta två? Då tar vi två. Jo. Så. Jag ska bara ringa och fråga Ebba om... Oj, nu ramlade den. Nu kommer den där vara jättebubblig. Jag får byta ut den. Men nu ska jag bara ringa och fråga Ebba om hon vill ha Fanta Exotic. Om hon gillar det. Så jag ska ringa och fråga. Va? Vloggkamera? Va? Ja, men jag ska i alla fall ringa och fråga. Hallå? Ebba, gillar du Fanta Exotic? Okej, bra. Men då tar jag två sådana. Jag ska leta efter ett par bullar eller någonting. Vad tänkte du säga? Att min mamma, hon kommer till Ica om typ 3 minuter. Då kan hon ge mig nycklarna. Okej, Ebba, bra. Bra, okay, bye bye. Okej, då har vi två såna här. Så next one. Aj, gud. Så. Nu så ska vi ta nästa. Typ bullar eller någonting. Jag vet inte, jag ska gå och kolla om det finns bra att ha. Något gott. Ja, här tror jag det finns. Ni kanske vill se. Aj, mina fingrar. Det gör skitont. Så. Så där. Nu. Så här ser det ut. Jag var jättesugen på... Nej, nej, de är slut. Vanillas är slut. Fan. Åh, vad tråkigt. Vad ska man då ta? Finns det inga goda bullar runt hur man kan ha? Vi går till kakavdelningen och kollar. Var ligger den då? Den ligger väl här borta? Jag antar det. Här. Kakor. Vilka är goda då?
Ska jag testa några nya, typ de här? Choklad moment. Okej, okay, nej. Gud, vad ska man ta på riktigt? Vilka basic är de goda? Gud, jag har ingen aning. Jag brukar äta de där eller de här med choklad. Vad tycker ni? Men gud, alltså jag kan inte fråga vad tycker ni? Men vad tycker ni vad jag skulle ha tagit? Jag vet inte vad det här blir, men... Vilka blir det? Okej. Okay. Jag olar mellan... Nej, jag fick ju världens bästa idé. Vi tar en chokladbars istället. För jag vet en choklad som är supercool. Det är så här en choklad och kex i. Det tycker jag faktiskt är gott. Ska vi se. Då ska vi gå lite längre bort. Här är chokladavdelningen. Ska vi se. Här. Jag hoppas den finns. Ja, den finns. Ja, den finns. Men gud, hur ska jag ta det här? Vänta, ni får stå här på kexchokladen. Vänta lite. Aj, ska vi se. Nu så. Nu har jag fått kontroll. Det är de här som jag snackar om. Kan ni se? Det är de här. Det är små såna. Jag måste bara... Jag måste verkligen ställa er här. Förlåt för den dåliga vinkeln. Jag kommer klippa bort det här nu. Klipp. Så. Nu har jag cyklat hem till Ebba här. Så jag väntar bara på henne. Hon är där uppe. Men en cykel står där som ni ser. Ja. Så vi får vänta tills hon kommer ner från trapporna. Okej. Här kommer Ebba! Swag gangster! Hur kändes det att kissa? Va? Hur kändes det att pissa, Ebba? Var det bra ställe att kissa på? Nej. Ebba, häng inte här. Det sög. Okej, men i alla fall. Nu har vi kommit någonstans. Vi cyklade 100 år. Sen kändes vi inte igen oss. Sen kände vi igen oss. Och så fortsatte det så. Och sen så nu sen har vi tog vi någon annan stig och nu vet vi, och sen så hittade vi den här fina ängen. Och nu vet, fast vi vet inte vart vi är. Det är det som är problemet. Men vi tror att vi hittar hem. Jag hoppas det. Vi får leka lite smarta. Så hittar vi nog hem. Ja. Även när man kanske såg lite dåligt när jag filmade. Skumraketer hemifrån. 2 varsin sån här. Det är så här choklad med kex i. Köpt, och sen har jag köpt Fanta Exotic. Love, love. Var ska vi ställa er? Vi kan typ ställa er på mina skor här, ska vi se. Så. Ska vi ju... Ebba, jag bästade redan. Om vi typ frågar på Instagram. Ställ frågor till oss. Så kanske de ställer frågor till oss som vi kan svara på lite. Ja. Så, har någon av er fått sommarloven? Vi har inte fått det. Nej. Det suger. Sen så skumraketerna ut om jag får gå. Inuti är det skum. Vad är det bästa med dina syror? Vad tycker du då? Vad är det bäst med dina syror? De sover för mig. Så det blir lugnare hemma eller? Ja. Snällt. Ja, men mina syror är det väl att jag kan prata ut med dem. Det är det absolut bästa. Att jag kan prata med dem. Och då försöker de hjälpa mig. Eller så skiter de bara i det. Hey. Ja, mina syskon är väl ganska jobbiga och springer runt hela tiden. Och sånt. Ja, men mina syskon är typ aldrig hemma. Så det är faktiskt fett tråkigt. Det är skittråkigt på riktigt. Jag önskar mina syskon vara hemma hela tiden. Jag önskar mina syskon. Eller inte hela tiden. Jag önskar inte mina syskon vara hemma hela tiden. Ibland så önskar jag det för att jag vill vara jag med dem. Jag önskar att mina var borta hela tiden. Nej. Tänk om någon typ sitter och kollar på det här. Eller tänk om din mamma sitter och kollar på det här. Ja, men det är de säkert. Jävlar, det låter fan som det ska komma åska. Ja. Det skulle bli jättesoligt väder. Vad fan hände med solen? Det var ju 30 grader nyss. Ja, vad hände med solen? Riktigt. Vad hände med den?
Det murlar. Det murlar. Det mullrar. Ja, det är så bra. Alltså det är för mycket myror här och sånt. Vi tänkte bege oss till ett annat ställe och se. Så vi kommer snart. Bye bye. Ja, nu börjar det regna. Kolla, jag och Ebba. Vi såg något vitt på himlen. Jättesnabbt. Och vi sa... Gud, jag är så anfått, jag kan inte prata. Ja, jag sa, vi sa i vloggen att vi hörde muller. Okej, jag kan inte prata. Muller, ja, i alla fall. Eller säger man murler eller säger man muller. Jag vet inte, någonting sånt. Och sen så såg jag en gång att det kom en vit grej på himlen. Och jag bara, nej men det var säkert ingenting. Jag inbillar mig säkert. Sen såg jag och Ebba det igen. Men nu så skyndar vi oss hem. För vi blev jätterädda. Och det blev regnar. Så det var ingen bra idé. Så jag tänkte åka hem, sätta oss i mitt uterum. Nu är vi tillbaka här hemma och alltså vi fick på riktigt damp. Det blixtrar ute och roskar, eller hur Ebba? Ja, jag blev fett rädd. Vi bara cyklar hem i världens panik. Mm. Ja, men nu ska vi liksom ha den uppåt så att man ser typ ifall det kommer en blixt. Jag bara måste flytta på den lite här. Men snälla, kan få en blixt. Just det, man ska inte hålla på med mobiler. Ja. Men det gör nog ingenting, vi håller på lite, några sekunder bara. Vad hade du varit för djur om du fick välja hund? Jag hade nog valt hund. Vad är det sämsta med dina syskon? Att de aldrig är hemma? Att de är jobbiga. Favoritlåt? Jag tror det är Waiting for Love. Jag vet inte. Det finns så många. Vilken är din favoritchoklad? Min är kanske Dime. Ja, jag tror också det. Vad heter dina BFFs? Oj, typ alla mina vänner. Mm. All my friends. Vad är det pinsammaste ni har gjort? Fruktat framför en kille. Ja, men gud, jag vet inte. Det är jättemånga pinsamma saker jag har gjort, men jag kan inte berätta det här. Så. Nej, jag kan inte heller berätta de där pinsamma sakerna. Ja. Vilka tre saker skulle du vilja ta med dig på en öde ö? Du får välja vad du vill. Yes, love you. Det känns som att du boskar håller på. Nu är jag fett rädd för min mobil ska bara... Okej, dricka. Ja. Mat och en båt. Ja, typ det. För tycker du att du kände nej? Hur länge har ni känt varandra? Ett år. 9 år typ. Och det har gått ett halvår nu. Nu är det juni. Nu är vi 10 och ett halvt. Hur länge har...
Vad är det roligaste att vara en youtuber? Gud, jag vet inte. Att göra youtube-videos. Ja, det är faktiskt sant ändå. Jag brukar Har ni varit kär någon gång och i så fall när var det? Förra sommaren, och jag är bara kär nu. I alla fall. Och i så fall... Har du varit på... Gotia kanske, det ska stå. Nej, jag har inte varit där. Den pinsammaste du har gjort. Den du är kär i. Eva, hon är... Är du kär? Ja, jag är inte kär nu, men jag har varit kär. Jag är bara i det nu.